Då har det blivit dags att titta på syftet med de straffrättsliga påföljderna i Sverige i vår historiska tillbakablick här. Från mitten av 1900-talet till 1988. Här blev det väldigt precist årtal helt plötsligt och jag ska snart förklara varför det blev ett sådant väldigt precist årtal här. Här har vi inte lika precist årtal, jag vet inte. Det är som jag har pratat om innan, det blir en väldigt glidande skala här. Liksom med, det är inte så att man på en natt bara slutar ha ett visst syfte med en straffrättslig påföljd och sen går över till något helt annat. Men just 1988 har vi ändå ett år som bör markeras som en tydlig brytpunkt. Så från mitten av 1900-talet till 1988 så kännetecknas vårt sätt att se på straffrättsliga påföljder av det som kallas för behandlingsideologin. Individen skulle påverkas att inte återfalla i brott genom att få behandling. Och eftersom vi har lärt oss då tidigare vad de här olika sätten att se på straffrättsliga påföljder kallas, så vet vi att ja, men det är ett sätt att se på straffrättsliga påföljder som ligger i linje med den alltså individualpreventionen. Att vi ska förmå just den dömda brottslingen att inte begå nya brott. Och då är behandling centralt. Om det är så att man har begått brottet för att man lider av någon psykisk sjukdom så är det naturligt enligt behandlingsideologin att man då ska få vård. Om man har begått brottet för att man inte kanske lider av en allvarlig psykisk sjukdom fast man lider av en allvarlig, väldigt dålig social situation eller något annat liknande så ska man liksom få stöd och hjälp att ta sig igenom det här. Man ska liksom erbjudas möjlighet till utbildning, man ska erbjudas möjlighet till försörjning och så vidare. Det är väl tanken egentligen med den mest extrema individualpreventionen då. Då ser vi alltså inte straffet som hämnd. Det är inte tal om vedergällningsprincipen som ju låg inom ramen för det här retributivistiska synsättet. Det är inte heller ett sätt att se på straff som en metod att avskräcka allmänheten från att begå brott, utan det är inriktat på den enskilda kriminella. Villkorlig dom och skyddstillsyn är två typer av straffrättsliga påföljder som vi har kvar idag, som kom till under den här perioden som en följd utav att man såg på syftet med straffrättsliga påföljder på just det här sättet. Alltså villkorlig dom och skyddstillsyn som är liksom en mildare variant av mildare straff än fängelse. Och innan så kanske fängelse var huvudregeln vid brott där det fanns ju fängelse föreskrivet i straffskalan. Här la man till de här för att man sa att ja, men i de fall då man tycker att villkorlig dom eller skyddstillsyn på ett bättre sätt skulle anpassa den kriminella till ett liv utanför kriminalitetens ramar, ja, då är det bättre med villkorlig dom och skyddstillsyn. Då får ni backa bandet lite grann till mina inspelningar om val av påföljd, hur man tänker kring val av påföljd. För att här kan ni faktiskt idag ju faktiskt studera då just val av villkorlig dom, val av skyddstillsyn. Vad ska man tänka på? De här grejerna kom till här från mitten av 1900-talet fram till 1988. Ja, man ska anpassa påföljden efter individuella förutsättningar och det kan vi se i båda de här idag att det är individuella förutsättningar som är viktiga när man ska göra valet att utdöma villkorlig dom eller skyddstillsyn istället. Det vill säga delvis frånsteg från principen om egalitet, rättvisan. Man kan ju tycka att samma brott ska bestraffas på samma sätt oavsett vem som begår det, men så tänkte man alltså inte här, utan det var viktigare att se till de olika individuella förutsättningarna än att det skulle vara helt rättvist, om man säger så. Också en delvis frånsteg från proportionalitet, alltså straff och brottets svårighetsgrad ska vara i proportion till varandra. En persons agerande kan alltså generera fängelse för en person, men villkorlig dom för en annan person till exempel. Ja, vänta lite. Så jag var bara tvungen att pausa för att se vad klockan var så jag inte missar mitt möte. Från 1988 tills idag, varför är det här ett så viktigt år, 1988? Jo, det var för att då genomfördes en stor reform som syftade till att
Återgå lite grann till proportionalitet och rättvisa som vägledande principer. Alltså en liten återgång till den klassiska straffrättsskolan. Och det här har gjorts på lite olika sätt. Vi ska titta på ett exempel snart där man på något sätt ska markera i lagstiftningen att vi inte bara ska tänka på att behandla, utan vi måste också tänka på att avskräcka allmänheten och sända en tydlig signal. Vi kan kalla detta för nyklassicism. Så gör man ju ofta att när någonting liksom återuppstår igen, en gammal ism återuppstår igen, så kan man lägga på ny framför. Och om den klassiska straffrättsskolan kommer tillbaks i lite ny tappning så kan vi då kalla det för nyklassicism. Precis, återgångar till delar av den klassiska skolan som jag pratat om tidigare här. Dock med tydliga inslag av behandlingsideologin har vi kvar än idag. Vi har idag någon form av mix mellan individualprevention och allmänprevention. Men kanske också, och det har jag inte skrivit här, men jag kommer kanske återkomma till det. Kanske också inslag av retributivistiska tankar, alltså det hämnd, att det på något sätt i alla fall håller på att ta fart igen i Sverige, tankar kring sånt här. Vi hör politiker uttala sig om att folk förtjänar ett visst straff. Jag tycker mig höra det oftare idag än vad jag gjorde för 10 år sedan till exempel. Så att det finns inslag av individualprevention, men också allmänprevention, men säkert också inslag av vedergällningsprincipen. Hur ser vi då att vi har gått från ett behandlingsideologiskt perspektiv till en ny klassicistisk tankesätt? Vi kan ta ett exempel. 36 brottsbalken, alltså 30 kapitlet 6 paragrafen brottsbalk innan 2008. Det vill säga att 1988 gjorde man inte alla förändringar, men man startade en reform då som ledde fram till bland annat det här. Innan 2008 så såg 30 kapitlet 6 paragrafen brottsbalk ut så här. Den som har begått ett brott under påverkan av en allvarlig psykisk störning får inte dömas till fängelse. Om rätten i ett sådant fall finner att inte heller någon annan påföljd bör ådömas så skall den tilltalade vara fri från påföljd. Det är det som kallas fängelseförbudet. Oj, vad dumt att jag rörde på muspekaren för det kom det upp en skylt där. Så, fängelseförbudet. Fängelseförbudet kan vi säga, det finns kvar lite grann idag, men inte som en huvudregel. Så att ska vi säga att fängelseförbud som huvudregel, är det borta? Det finns inte idag. För efter 2008 så förändrades då 30 kapitlet 6 paragrafen brottsbalk och ser idag ut så här. Den som har begått ett brott under påverkan av en allvarlig psykisk störning ska i första hand dömas till annan påföljd än fängelse. Rätten får döma till fängelse endast om det finns synnerliga skäl. Men man har gjort en ganska stor förändring här. Får inte dömas till fängelse och ska i första hand inte dömas till fängelse. Det är en tydlig markering från lagstiftarens håll att det är inte bara behandling som ska vara vägledande. Vi måste också se till, är det så att till exempel brottet har ett väldigt högt straffvärde? Är det så att det finns ett stort allmänintresse för att se hårda tag på just det här brottet och så vidare? Ja, då kan det vara så att man, trots att man lider av en allvarlig psykisk störning, faktiskt döms till fängelse och inte rättspsykiatrisk vård. Vilket ju alltså inte var möjligt innan 2008 när vi hade det så kallade fängelseförbudet. Det var bara ett sätt för mig att exemplifiera med något nedslag i lagstiftningen hur det har förändrats efter då reformen som startade 1988 om att på något sätt lämna behandlingsideologin som i alla fall ensamrådande syfte till de straffrättsliga påföljderna. För den finns ju såklart kvar. Ja, men ska i första hand står det fortfarande. Det är fortfarande så att i första hand så ska man få rättspsykiatrisk vård om man är psykiskt sjuk. Vi tittade ju på att i den här eran då av behandlingsideologi så kom ju de här skyddstillsyn och villkorlig dom till. De finns ju kvar. Så det är inte så att vi har
kastat bort allt det där. Utan nu har vi någon slags mixmatch av alltihopa här, skulle jag vilja säga. Vi har liksom inslag av behandlingstankar, vi har inslag av, det vill säga då, individualprevention. Vi har inslag av allmän prevention i att, ja men till exempel den här förändringen kanske har ett sådant allmänt preventivt liksom syfte bakom sig. Vi har en diskussion om hårdare straff. Vi har redan höjt straffskalorna för många brott och så vidare. Det vill säga, ja, inslag av allmän prevention. Och vi hör också i den allmänna debatten, och säkerligen ligger det bakom många av de här förändringarna som har gjorts på senare tid, också en tanke om att men en person som har begått ett brott förtjänar ett allvarligt, en sträng påföljd. Det vill säga lite hämndtanken, vedergällningsprincipen, retributivismen så att säga. Så att lite mixmatch, det heter det kanske sådär idag. Jag bara fortsätter här nu, det här blev en lång inspelning, men det får vara. Kan vi se statistiskt liksom vad som har hänt efter 2008s ändring från det här med fängelseförbudet, när vi tog bort fängelseförbudet fram till idag? Kan vi se någon statistisk liksom tendens i att vi då använder rättspsykiatrisk vård till exempel i lägre utsträckning? Och nej, knappast kanske. Vi 2006 låg vi på 267 män som dömdes till rättspsykiatrisk vård, 44 kvinnor, 15 ungdomar, 15 till 20 år. Vi har en liten uppgång både för kvinnor och män till 2011. Vi har en nedgång förlåt, för kvinnor och ungdomar. Vi har en nedgång för män, men nej, det är inga markanta grejer. Och om vi tänker då att fängelseförbudet, om man tog bort det, så borde det leda till i så fall fler fängelsedomar. Om det begås lika många brott, om det är lika många som uppklaras och blir dömda. Vi kan ju faktiskt då gå tillbaks till min statistik. Min statistik, Brås statistik, Brottsförebyggande rådets statistik om fängelsedomar också, och titta på, har vi någon uppgående trend? Nej, vi har ju en nedgående trend efter 2006. Ja, den där kommer upp framför hela tiden. 2006 och 2011 och 2016 är en nedåtgående trend vad gäller fängelsedomar. Så att vi kan inte se några tydliga statistiska tendenser vad gäller att fängelseförbudets avskaffande som huvudregel vid där en person har begått ett brott under en allvarlig psykisk störning, att det har haft några superstora effekter precis. Det kan vi inte riktigt se. Däremot så kanske man kan säga att de här tankarna, den stora reform som man gjorde, det innefattade ju betydligt mer än att man har tagit bort fängelseförbudet som huvudregel till exempel. Så att det har påverkat rättstillämpningen mycket, men kanske inte just på grund på den, alltså användandet utav den straffrättsliga påföljden rättspsykiatrisk vård. Jag kör vidare, vi tar den sista sliden också. Ja, men vad händer då framöver? Är det så att vi ska gå åt något håll? Jag sa att vi har lite blandning av diverse olika sätt att se på straffrättsliga påföljder, och det återspeglas i lagstiftningen på så sätt att vi har delar av behandlingsideologi, vi har delar av allmänpreventivt tankesätt, vi har delar kanske också av vedergällning, hämndtanken. Men vart är vi på väg? Är vi på väg åt ett mer instrumentellt sätt att se på syftet med straffrättsliga påföljder, det vill säga att det är ett instrument för att uppnå ett syfte att få ner brottslighet, mängden brottslighet, det vill säga till exempel individualpreventivt syfte eller allmänpreventivt syfte? Kan vi se att det spretar åt något håll? Kan vi se att vi är på väg mot ett mer retributivistiskt sätt att se på syftet med straffrättsliga påföljder, nämligen att vi vill ha mer av avskräckning i form, nej, inte avskräckning, förlåt, inte alls avskräckning, mer av hämnd, som ju är retributivistens sätt att se på straffrättsliga påföljder. Ja, jag vet inte, men jag läste en intressant artikel som ligger länkad i mitt presentationsmaterial som ni kan kanske hitta på något ställe. Det googla på retributivism, tror jag att man kan googla på det, så var det en artikel i Dagens Juridik.
som handlar om det. Jag vet inte, men jag tycker ju som sagt med mig själv höra lite mer i debatten, i alla fall tankegångar som handlar om ja, men brottslingar förtjänar ett strängt straff om man har begått ett allvarligt brott. Det kan man ju tolka som förtjänar i egenskaper av liksom, eller i termer av hämnd. Man kan ju också tolka det som att förtjänar för att samhället ska se att vi bestraffar det hårt, det vill säga i så fall mer allmänpreventivt. Det är en intressant tanke att tänka på vart vi är på väg i alla fall. Hoppas att det här har gett er någonting, hörni. Ha det gott, hej!